Välkommen till Söderåsens nationalpark. Nationalparken, en av de största sammanhängande naturskyddade ädellövskogarna i Nordeuropa, bildades 2001. Skäralidsstaden är 90 meter djup. Det är även tillåtet att campa i parken. Parken består av 65% ädellövskog. Genom dalen rinner det rent källvatten. Största delen i parken är bokskog. På en vandring i parken kan du se mycket djur. Nationalparken ligger i Skåne.